men först av allt mamma vaska sig händerna. Mamma bara regner till man ska baka det ska inte bakterier eller virus komma ner i maten. Nu har vi vaskat och flott i händer, regna rätt och så får vi det baka en läckra banankaka. Och nu är det god tid att prata. Och det är att annorlunda hittar sig hur vi gör att vi inte vill religiöst smitta och inte nekva smitta. Så vet. Och inte det är att vi är en sort. Och nekva friskhet är att det är så vet. Och i följen. Och vi har alltid viktigt för att tacka för det. Och så är det här som vi får göra. Mjölk. Och så är det margarin och ägg, bananer, mjöl, socker och bakerpulver och vaniljesocker och natron. Det är det som vi ska bruka. Och så kanske ta några som är choklad. Fiskkorg och bananer. Socker. En teskaj av vaniljesocker. Det luktar förbi väl. Ja. Nu har vi dags att puska. Vi kör artiskt. En halv koppar av mjölk. Natron. Så ska vi dags att puska. Nu är det dags att bakterier, men vi ströjar lite som choklad. Nu är det lite skärva och jag vill göra det kakestet. Och så ska det bara jammas in i ugnen. Vi tar vid Bamseveien och det var inte så väldigt mycket på vintern men vi fanns att nu inte känner laxoret. Men så kan man ta till kave för ut och lägga ett spår runt och då är det så kan man föra ut och finna det out för ginger. Att man faktiskt köra läcker glasur och så. Men med en höjd så får det köra läcker choklad. Farlig choklad.
Nu får vi ta däckabord. Nu får vi ta smak på kakorna. Det är den bästa kakan. Ja. Och så ska man köra isokalta mjölk i. Hej då, vi tar till det knittiga. Och hurra för färgen. Det är då som balans efter. Och i färgen så tar samman och så nick samman. Hurra! Minnes till att sätta bamsor i vinterhjälp. Bye! Och Aina teskar. Avgörande. Mjöl. Hadi sen çok lentçi mi olsun?